Steffo Törnqvist tar ton för att sjunga egenskriven låt till sin Caroline. Nu tar klippet på paret alla med storm. Att fira kärleken finns det alltid tid och tillfälle för. I 15 år har Steffo Törnqvist varit gift med sin älskade fru Caroline, och detta ville tv-profilen fira på ett speciellt sätt. Under helgen firade paret sin kärlek, och Steffo imponerade med egenskriven låt som fick gästerna att gråta. Står här alldeles tårögd, skriver radioprogramledaren Titti Schultz till inlägget på Instagram. Kärleken är underbar. När du hittar precis rätt finns det ingenting på denna jord som är bättre än att älska och bli älskad. Det vet inte minst folkkära tv-profilen Steffo Törnqvist. Sedan 15 år tillbaka är han gift med sin stora kärlek, Caroline, som han älskar mest av allt. Genom åren har han vid flera tillfällen valt att hylla sin kärlek på sociala medier, där han gärna skrivit kärlekshyllningar till frun och gett inblickar i deras relation. När hon har fyllt år har han inte varit sen med att skicka ett par välvalda ord till sin käraste, där han skrivit varmt om hur mycket hon betyder för honom. Det vete tusan hur det funkar, men min hustru har koll på allt. Idag fyller hon 60 och jag ska försöka hylla henne efter förtjänst, vilket inte kommer att lyckas eftersom hon förtjänar mer än jag förmår, skrev han för ett par år sedan när Caroline fyllde år. Hennes hjärta, hennes omsorg, hennes glöd för jobbet, hennes driv, hennes engagemang i kompisarna. Vete tusan hur det går till, men hon hinner allt, får alla att känna sig sedda och betydelsefulla. Hon är både stark och skör och allt däremellan. Idag är hennes dag, men hon kommer ändå att försöka se till att alla andra får bästa tårtbiten. Men, den är hennes. Hurra hurra för min älskling, skrev han då. Och nyligen fanns det en till, mycket speciell anledning till att uppmärksamma just parets kärlekslycka. Steffo Törnqvists vackra hyllning till frun. Under helgen anordnade Steffo tillsammans med frun Caroline ett firande för att uppmärksamma ett speciellt jubileum. Paret firar nämligen 15 år som gifta, och för att fira detta hade nära och kära bjudits in för att hylla paret under en magisk kväll. Bland annat uppmärksammade Steffos parhäst, Jenny Strömstedts make Niklas, hur paret hade ställt till med party. Moroten Blasten hade hippa igår, skrev han i ett inlägg på Instagram. Och alla de gäster som befann sig på festen, inklusive Caroline Törnqvist, fick sig en rejäl överraskning under kvällens gång. Steffo hade nämligen tagit tillfället i akt och skrivit en hyllningslåt till sin älskade fru. Till tonerna av Kents klassiker, Sverige, sjöng han en kärleksfull melodi för Caroline som stod vid hans sida på scenen. Caro, Caro älskade du. Vi blev man och fru, 15 år är det nu. Som vi har byggt konstellation, rätt unik relation, nästan alltid kanon, börjar han låten och fortsätter senare. Så städad och fin, som sammet och lin. Du gifte dig med obborsta lurk. Han hyllar Caroline för sitt fina hjärta och hur hon alltid är så omtänksam och sätter andra människors mående i första rum. Att just Caroline har valt att leva med Steffo är han lyckligt lottad över. I refrängen återkommer han till sin önskan om att få minst 15 år till, men på bara ett villkor. 15 år till, jag vill om du vill, sjunger han flera gånger. När han avslutat låten får han en kärleksfull kyss av Caroline som är märkbart berörd. Steffo Törnqvist tokhyllas efter balladen till frun Caroline. Och det råder ingen tvekan om att gästerna på plats och alla som sett klippet har blivit berörda. I kommentarsfältet på Instagram har Steffo överrösts av lovord för sin fina gest för frun. Hur fin och fint! Länge lever kärleken! Kram till er, skriver TV4-kollegan Soraya Lavasani. Wow, så vackert, och så roligt. Nu höjde du ribban för många. Grattis till er kärlek, skriver kollegan Rania Kemon Olsson. Står här alldeles tårögd. If ever a perfect match, här är den, skriver radioprofilen Titti Schultz. Steffo, fint, skriver artisten Jill Johnson. Du kan se Steffo Törnqvists underbara hyllning till frun här.